Hjärtligt välkomna ska ni vara till Handicap OS och den här den första tävlingsdagen. Först ut är britten Andy McStraw. McStraw som ju har ett VM-silver från 2005 i Nagoya som främsta merit. Ja, han kom ju tvåa där efter ryssen Yubichenko. En väldigt stark insats från McStraw. Mm. Jajamän, mitt i prick. Och där kan det räcka långt för McStraw. Ja, jag hoppas att det räcker till en topplacering. Det kan ju vara tveksamt i de här sammanhangen eftersom det är väldigt bra startfält.